man tittar historiskt på utvandringen, om vi bortser då ifrån den här historiska stora utvandringen till Amerika och tittar på den som har skett i modern tid, så är det väl ändå så att det som för många är så sinnebilden av en utlandssvensk, så är det kanske en ganska välsituerad expertslösning. Man åker iväg, posterad av ett företag några år, man har alla liksom hängslen och livrar, man kan komma tillbaka när som helst. Man flyttar inte för att man känner att man måste lämna Sverige, utan för att man vill prova någonting annat. Men Sverige har faktiskt under de senaste åren fått en helt ny typ av utvandrargrupp. Och det är människor som har lämnat Sverige just därför att de känner sig utträngda och bortstötta härifrån. Några av dem har Olle Westberg med framgång lokaliserat i New York. De söker sig nämligen till sådana ställen där utländska namn inte är något konstigt, därför att alla bär dem. Två av dem finns intervjuade i boken, Amino Gardesi och Jakob Dashek. De ingår i ett fotbollslag i New York som heter Blatte United. Och i Blatte United finns bara svenskar som alla har uppväxt. De är födda i Sverige, men de har uppvuxit på orter som heter Skärholmen, Fittja, Alby, Rinkeby, Rosengård, Hammarkullen och så vidare. De flyttade från Sverige som andra eller tredje generationens invandrare, därför att de kände att de inte blev någonting här.